Sagan om Else-Marie och småpapporna. Det är jag som är Else-Marie. Här sitter jag varje torsdagskväll och väntar på att mina pappor ska komma hem. Jag har 7 stycken. Men de är ganska små och ser precis likadana ut. Jag vet aldrig vem som är vem. Det skulle vara Gösta då. Han har så pipig röst. Och Rune, för han har som en liten knopp på ena örat. Papporna är handelsresande. De reser runt i nedre Norrland och säljer biltelefoner. Varje måndagsmorgon klockan 10:08 ger de sig iväg för att sälja sina telefoner. Sen väntar och väntar jag på att det ska bli torsdag. Det är tråkigt att ens pappor ska resa så mycket. Fast ibland skickar de vykort från någon spännande plats. Som Hudiksvall, Främsta eller Gnarp. Jag får ofta en liten present när de kommer hem. Till exempel en marmeladstång som är grön och skär från Iggesund. Eller en liten häst med sadel och hjul från Lek och Hobby. På torsdagskvällarna vill jag att papporna ska leka med mig. Men de är trötta efter allt resande och säljande. De vill sitta ner efter middagen och ta det lugnt. Eller också har de en massa papper att ordna med. Ibland får jag också vara med och göra hål. Jag sparar alla pappersflingor som blir en liten ask. Klockan 8 säger papporna att det är läggdags. Även om jag har flera papper kvar att göra hål i. Eller kanske jag håller på med något annat väldigt viktigt. Fast om jag skyndar mig i säng kom papporna och läser för mig. De läser en mening var. Men de har svårt att hålla reda på vems tur det är. Ibland hörs en snarkning om någon pappa har somnat. Då måste jag knuffa på honom när det är hans tur. Då har han ingen aning om var vi andra är i boken. Det är inte alltid jag är vaken till slutet. För innan vi är där är jag så trött av att försöka hålla ordning på allting. Jag hör papporna som ett mummel omkring mig. Nu ska jag berätta vad som hände en dag när jag bara var 6,5 år och just hade börjat skolan. Det är fredag. Papporna ska inte resa bort. De jobbar på kontoret i stan och det börjar som en helt vanlig dag. Jag försöker knipa ihop öronen, ändå har jag mammas röst där ute. Upp och hoppa lilla Loppa, klockan är mycket. Det känns som det just är den här morgonen som jag bara måste sova, bara lite till. Upp med dig nu, ropar mamma och öppnar fönstret. Men under täcket är det fortfarande varmt och mörkt. Om jag nu inte var kissnödig så skulle jag fortsätta att låtsas sova. Utanför badrumsdörren hör jag hur det stönas och suckas irriterat. Låter det. Det var en vinnerlig tid. Muttrar papporna. Det är samma visa varenda dag. Ändå skyndar jag mig allt vad jag kan. Och läser bara 4 sidor i 91:an och 3 i Fantomen. Papporna är nog ännu tröttare än jag på morgonen. Vid frukostbordet är de sura och har inga ögon. Men efter första koppen av te pignar de till. Då kan man prata med dem.
Just när jag petat ut russinen i limpskivan och ska bre på leverpastejen säger mamma något fruktansvärt. Ja, först säger hon som vanligt. Måste du bära dig åt så där med smörgåsen? Men sen säger hon. Else-Marie, idag kan jag inte möta dig efter fritids. Jag måste jobba över, men papporna hämtar dig istället. Hur ska det gå? De har aldrig hämtat mig förut. Alla andra barn har en pappa, en stor. Jag hjälper till att bädda sängen för att få en chans och tala om att jag verkligen kan åka hem alldeles själv. Jag förstår inte vad det är med dig. Det är väl bra att du slipper åka bussen ensam. Och papporna bara fjantar sig och retas och verkar inte alls ha bråttom till kontoret. Så här larvet sjunger om. Vimse, vimse, spindel, klättra upp i trät. Det följer en kossa, bröt ena knät. Uppsteg mamma, bäddade sin säng. Vimsiga små pappor hoppade i den. Jag fattar inte hur pappor kan vara så barnsliga. Tänk om de såg dem nu. Och varför bryr de sig inte om vad jag säger? Gå klä på dig nu. Klockan är 7:30. Oj då! Ropar Lennart. Eller var det Bernt? Vi måste vara på kontoret före 9. De kommer från Zetterbergs rör för att titta på vår senaste modell. Det går långsamt, långsamt. Och klä på sig. Och dragkedjan går sönder i de röda byxorna som jag vill ha idag. Ta de bruna. Inte de äckelbyxorna. Nu får det vara nog. Det är inget fel på byxorna. Då förstår jag att papporna har riktigt bråttom. De är nog oroliga för att de inte ska hinna sälja så många telefoner. Jag tar på mig äckelbyxorna fast om de hänger som en påse där bak. Och glöm nu inte att hämta Else-Marie. Mamma följer mig som vanligt till skolan. På bussen berättar hon en massa saker. Men jag hör liksom inte vad hon säger. Jag tänker bara på vad som ska hända. När papporna dyker upp på fritids. Då och då vänder jag mig mot mamma och nickar. För att hon inte ska bli ledsen. Hon kanske just berättar något roligt. Utanför bussfönstret går Gudruns stora vita hund. Med Gudruns stora syster. Den hunden är som galen i att jaga allt smått som rör sig. Tänk om stora systern tar den med sig när hon hämtar Gudrun på fritids. Hunden kommer att jaga papporna så de måste klättra upp i ett träd. Alla kommer att tycka att det är jätteroligt. Och jag får själv ringa brandkåren som får komma och plocka ner dem. Else-Marie, vi är snart framme. Ska du inte plinga? Men jag bryr mig inte om det idag. Jag har annat att fundera på än plinga. I skolan förstår jag ingenting av det fröken säger. Jag har fel och svarar konstiga saker hela dagen. När fröken frågar hur mycket 2 + 5 potatisar är svarar jag 7 pappor. Alla verkar tycka att det är väldigt roligt. Jag hoppar högt när fröken säger att vi kan hämta papper på katedern. När jag skriver bokstäverna i skrivboken så får jag
de inte på raden. På rasten hoppar vi twistband. Men jag trasslar in mig hela tiden. Aj! Jag är så himla ont i ett knä. Jag går bort till skoltrappan och sätter mig och försöker halta lite på vägen dit. Efter rasten säger fröken att vi ska ha teckning. Ni får rita och måla precis vad ni vill. Gör en riktigt spännande fantasibild. Ja, det brukar vara rätt kul. Men jag kommer inte på någonting. Till slut ritar jag en korv mitt på pappret. Åh, vilken fin flodhäst du har ritat. Säger fröken när hon kommer till min bänk. Det är bara benen som fattas. Sen kan du sätta upp den på väggen. Jag ritar dit några ben på min korv. Och fröken ser nöjd ut. Och då är skolan slut för idag. På vägen till fritids bultar hjärtat. Som du bara brukar göra när jag springer det fortast jag kan. Fast jag springer inte. Jag går sakta, sakta. Vi har fåglar som tema på fritids. Alla barnen ska snickra varsin fågelholk. Men Johanna, Gudrun, Skorpan, Ruben och jag vill lyckas mamma, pappa, barn med dockorna. Snickra kan stora barnen få hålla på med. Då får man lugn och ro. Men Skorpan blir arg hela tiden. Han tycker inte att jag leker ordentligt. Nu är du fel igen! Skriker han. Den där ungen ska inte ligga här. Jag försöker verkligen göra rätt. Men det går bara inte. För nu har jag fått en ännu hemskare tanke i huvudet. Tänk om barnen börjar leka med papporna fast papporna säger att de har väldigt bråttom. Barnen bryr sig kanske inte alls om pappornas stränga röster. Och de säger, min lilla gullig gubben, nu ska vi inte blåka. Jag får lägga mig och vila i personalrummet. Siv säger att jag ser blek ut. Här är det lugnt och skönt. Jag får vara i fred och fundera. Siv har ställt in ett glas juice och två skorpor med smör. Ibland kommer hon in och stryker mig över pannan och frågar om det är bättre. Då svarar jag att jag fortfarande känner mig lite matt. Så jag får ligga kvar en stund. Här har de rätt mysigt. De har lämnat en ganska stor bit bullelängd. Med gult på. Det är godare än skorpor. På väggen hänger en fin affisch. Den föreställer en tant. Som ser konstig ut i ansiktet. Och en gubbe som kyssar henne. Under bilden står något. Jag kan O och S, men de andra bokstäverna har vi inte lärt oss ännu. På skrivbordet ligger sotarpojken. Den läser sig högt ur varje dag. Den är så sorglig att det blir en klump i halsen varje gång. Jag ligger och har det bra. Och glömmer nästan bort att tänka på papporna. Istället tänker jag på trevliga saker. Som sotarpojken. Smågrisar. Eller modellera. Men ögonlocken känns tyngre och tyngre. Kom nu! Vi samlas här borta. Ropar Siv. Nu blir det fortsättning på sotarpojken. Alla rusar dit för att höra hur det ska gå. Papporna med. De sätter sig på Sivs plats. Och hon märker ingenting. Hon sätter sig med en duns.
alla papporna bli platta som pannkakor. Nej, nej! Skriker jag. Jag tittar med yrvaket omkring. Här kan jag inte ligga kvar. I den här soffan drömmer man otäckt. Men i dörröppningen stelnar jag till. Else-Marie, dina papper har kommit! Ropar Micke bort från hallen. Ja, vi tycker det är så roligt när föräldrarna kommer och hälsar på. För då kan vi visa vad vi håller på med. Säger Siv. Här gör vi just ingenting, skyndar jag mig att säga. Det är lika bra vi går med en gång. Men Else-Marie, ska du inte höra hur det går för sotarpojken? Och här finns väl massor att visa? Nej, jag kan inte komma på en enda grej. Och sotarpojken är tråkig. Kom nu. Men ingen bryr sig om mig. Välkomna in en stund. Vi vill så gärna visa vilka fina fågelholkar barnen snickrat. Säger Siv. Micke och några inställsamma ungar visar papporna runt. Det är ungefär som igår när Sigrids mormor var här. Det underliga är att allting faktiskt är som vanligt. Papporna säger att holkarna är väldigt fina. Och att barnen har varit duktiga. Men jag vet att Micke har hjälpt till jättemycket med sågningen. I vår ungdom var fåglar vårt största intresse. Säger Gösta med sin pipiga röst. Vi studerade fågellivet ifrån det inre av Afrika till bortre Mongoliet. Vi har till och med sett skvättskärtens parningsdans i Tibet. Det berättar och härmar fågeläten en lång stund. Jag har hört det minst 1000 gånger förut. Men de andra tycker visst att det är något. Skorpans mun står på vid gavel som om han själv var en fågelunge som väntar på mat. Sen kontrollerar papporna alla fågelholkar så att de är stadiga och inga vassa spikar sticker upp inuti. Efter en stund tycker jag att det kan vara nog. Då tar jag fram och visar min lastbåt med 3 skorstenar och radar. Den är den bästa jag snickrat hittills. När papporna har tittat färdigt lyssnar vi på sotarpojken. Ingen sätter sig på någon pappa. På bussen hem känner jag mig glad. Och vi pratar om hur dagen har varit. På kontoret var det tråkigt. Men vi sålde rätt många telefoner. Hur har du haft det? Frågar en pappa. Och jag är alldeles säker på att det är Kjell. Jag har bara haft det bra, säger jag. Jag ritar en flodhäst som fröken tyckte var väldigt fin. Så där pratar vi om ditt och datt en stund. Sedan måste papporna bläddra bland sina papper. Men bara lite. Där ute går Gudruns hund igen. Han är ändå bra söt. Med sina skära öron. När vi närmar oss stadsbacken hinner jag plinga före någon annan. Papporna tar mig i handen. Vi går Hagavägen bort. När vi närmar oss konditoriterrassen stannar papporna. Vi köper väl med oss en länk med vaniljkräm. Ja, den skulle smaka gott. Tänk! Papporna tycker precis som jag.
Till middag steker papporna strömming. Det tycker jag inte om. Men idag var det godaste strömming jag ätit. Jag äter 5 hela. Med bara 2 ben i. Sen äter vi bulle. Tyvärr är det slut när mamma kommer hem. När mamma ätit sin middag letar vi fram vår bästa bok ur bokhyllan. Det är ett album där vi har alla kort som vi tagit på julafton och andra roliga gånger. Hela familjen kryper ner i badkaret. Där ligger vi i det varma vattnet och låtsas att vi badar i Medelhavet. Vi tittar på kort från Grekland och Italien och minns hur skönt det var. Tänk vad bra med så små papper. Att hela familjen ryms i badkaret. Snipp, snapp, snut. Så var sagan slut.